Välkomna till Starcar Sweden! Äntligen ett nytt klipp och idag blir det E30 inredning. Som ni ser på thumbnailen så ska vi byta ut dörrsidorna från blå till svart, eftersom jag vill ha svart skinninredning i framtiden. Så vi börjar med dörrsidorna, så får vi vänta tills vi hittar svarta skinnstolar. Så här ser det ut idag. De är blåa. I väldigt fint skick faktiskt. Original från bilen. Men jag hittade ett par exakt likadana fast svarta. Och har vi tur så kanske vi hittar skinnstolar i svart. Då blir det väldigt lyxigt här inne. Så kan vi klä om mattan en gång till och göra det ännu bättre. Men vi sätter igång. Vi kommer ta loss de här. Och även de bakre. Jag har redan tagit loss ena här. Sitter bara med clips så det är väldigt fort. Så de här kommer vi byta ut. Och så här ser det ut i garaget just nu. Vi har testat lite grann med belysning så det ser lite roligt ut. Tillfälligt bara för att se så det fungerade med ljusstyrkan här inne. Och hur det kommer se ut. Jag har inte kopplat klart helt. Men det verkar bli bra. Skriv i kommentarerna om ni tycker belysningen ser bra ut här inne. Vi har fått upp liften också. Den är inte helt injusterad just nu, som ni ser. Står den lite snett. Vi ska kimsa upp den. Och bara fast den helt 100%. De har hållit på lite grann. Jag kom hem precis i natt faktiskt. Eller igår natt. Från utlandsresa. Så vi sätter igång direkt. Kommer hit hålla på med bilen. Så får ni hänga med. Och se hur det går. Och ikväll kanske vi drar till Kungens Kurva. Och drar en liten burnout med bilen. Vi får se. Både med E36an och E30. Så vi får se vad den här videon bjuder på. Och jag har även tagit och köpt mig en ny gimbal. Jag hade den tidigare också. Men då hade jag inte kunnat använda den här kameran som jag använder nu. Eftersom den var för stor. Så nu har jag köpt mig en Ronin SC. Om jag inte ser fel nu. Så det blir första gången vi använder den. Och jag laddar den fullt. Så ja. Inte ens fullt. Bara för jag lekt med den hemma. Men det här räcker gott och väl. Så vi sätter igång och filmar. Så får ni se när vi byter dörrsidorna. Så får ni se resultatet. Så, då har vi äntligen fått igång gimbalen. Jag har balanserat och fixat med den. Jag är inte vanast med att filma med gimbal. Så det kanske blir lite konstig liksom filmning. Men vi börjar med dörrsidorna här framme. Så får vi se sen hur vi är med bak, om vi kan filma det överhuvudtaget. Men så här ser det ut före. Så demonterar vi det. Det är lite att skruva av och sånt. Handtagen. Själva den här stora veven till fönstret. Och sen klickar man loss ramen till själva dörröppnaren. Och pilla loss den. Men jag ska hämta lite bättre belysning så det blir direkt rakt mot dörrsidan. Och så sätter vi igång. Så ska ni få se de nya också. Så, då har vi lite bättre belysning hoppas jag. Här är de svarta dörrsidorna. I riktigt, riktigt fint skick också. Och det är rätt modell med vev. Och ja, allt som det ska vara. Så har vi även fått med kromlister här uppe. Så de här som sitter på här behöver vi inte bort. Vi lägger dem här åt sidan. Det är rätt så simpelt. Det är en skruv här. Som redan är lite lös. Det är inte originalskruv. Och locket är inte på där. Så där. Veven borta. Och de här ska man klicka loss. Jag kommer inte ihåg exakt vilket håll det var. Sådär. Bara med clips. Och sen har vi två stora skruvar här. Någonstans. Det är skönt att byta till original och inte behöva förstöra för mycket här inne. Jag tror svart blir riktigt snyggt, stilrent. Speciellt om vi skaffar inredning också i samma färg. Så. Så där, nu har vi dem borta. Det var lite bökigare än vad jag trodde, men Det går undan. Så har vi den nya här.
Då har vi alla klipsen hela här. Ska vi se bara. Får ta bort de här klipsen. Och sätta dit. Så de nya är där istället. Så, då har vi fått dit dörrsidorna som ni såg. Och ja, det blev jävligt bra enligt mig. Mycket, mycket snyggare med helsvarta istället för dessa. Och de här ska säljas. Vi sätter dit de här bak och på den sidan också. Sen är vi klara med det här, sen så drar vi vidare. Ja, då har vi skiftat däck på både kompakten och min bil. Så nu är det burnfälgarna på. Helt nya. Så på båda. Blir en hel del rök då, eller? Ja. Då hoppas vi. De sticker in så jävla mycket. Men det är skitsamma. Nu har vi ju schyssta dörrsidor. Så jajamän. Blir åka mot Kungens kurva. Vi håller på och förbereder. Klockan är typ 6. Så träffen startar väl ungefär om en timme eller något sånt. Så vi rullar dit, kollar läget lite. Sen får vi se om det blir någon rök där borta. Om det finns något tillfälle. Så kör vi vidare därifrån, så får ni hänga med. Så, då är vi på Kungens kurva-träffen. Lite hög musik i bakgrunden, men jag hoppas ni hör mig. Det är lite poliser och skit, så vi får se om vi kan köra burnout. Kanske lite senare, så får ni se lite klipp av det. Jävligt mycket folk, så vi umgås lite och hänger, så får ni se lite senare vad som händer. Men båda bilarna är här i alla fall, och båda har likadana fälgar på. Så vi får se om vi får bränna upp gummit. Han vill inte vara med. Ja, man får ju visa hur det ser ut. Det är inte bara idag man är på träffarna. Filma din. Ja. Du får det där klippet, så det klippet kommer komma exakt här. Och klippet från min som Bogge filmar kommer komma exakt här också. Men det är mycket däck kvar. Och det han med ett serien kom exakt framför mig. Så jag har varit så jävla nervös. Sen jag släppte kopplingen så dog bilen. Jag var nej, inte framför alla. Men det gick bra sen att starta om i alla fall. Men ja, det gick ju som lyckat, eller vad ska man säga. Det gick bra. Och det har varit lite rök och lite show. Alla står där borta och kollar, så det är trevligt. Ja, nu är det typ slut. Alla har börjat dra hem. Och det är väl dags för oss att börja rulla också. Hoppas ni tyckte om den här vloggen och att det blev bra content. Gör en tumme upp. Och för er som inte prenumererar, gå in och prenumerera, så hörs vi till nästa gång. Ha det bäst!